Veg Parnevik och Filip Lamprusts liv efter uppbrottet. Efter flera år tillsammans gick Veg Parnevik och Filip Lamprust skilda vägar 2021, ett uppbrott som väckte stor uppmärksamhet. Vid den tiden som sprickan mellan dem blev verklighet medverkade Filip den första tv-programmet Let's Dance. Då var det många rykten som florerade om en möjlig romans mellan honom och danspartnern Lee Häggdahl. Beg förklarade senare i sin podcast, som hon driver tillsammans med sin syster Benny, att ingen otrohet ska ha legat bakom beslutet att gå skilda vägar. Att man älskar så mycket men det är så himla turbulent, så håller man kvar, och ibland så fastnar man där. Håller fast så hårt för att man är lite rädd för vad andra ska tycka, vad händer om det är över, har Beg sagt. Filip Lamprust var med i Let's Dance 2021. I samtal med sin syster beskrev Beg hur relationen ibland kunde vara turbulent, men hur hon ändå kämpade för att hålla fast vid den. Ibland blir man kvar för länge, även om det kanske inte är 100% rätt. Det ska nog inte vara så upp och ner om det är the one. Filip på sin sida har berättat att tv-programmet var en av anledningarna till att uppbrottet inträffade när det gjorde. Programmet var väl det som avgjorde att det hände då. Men jag skulle också säga att det skulle ha hänt ändå. Man har liksom sina egna grejer och det var någonting som skulle komma hur som, har Filip Lamprust sagt när han gästade podden 2 meter dumheter. Därför gjorde Peg och Filip slut. När Peg under 2023 var en av artisterna som medverkade i Så mycket bättre uttryckte hon att det dessvärre inte blev det slut som man kanske önskar sig efter en så pass lång relation. Men att hon trots detta kan se tillbaka på de fina stunderna som de fick dela med varandra. Han är också från en känd familj och det var väldigt. Det var ett dåligt avslut. Mycket drama och mycket press och så. Men så kände jag skulle släppa en EP och det var väldigt argt allting och väldigt sorgligt. Och jag ville ändå ha någon låt som kändes lite golden och glittrigt. När det var bra så var det skitbra och sedan var det jättetråkigt att det tog slut men vi hade det bra ändå. Sedan blev det inte vi, men for a moment we were golden. Beg Parneviks nya pojkvän Sebastian de la Vega. Idag har Beg hittat kärleken på nytt i Sebastian de la Vega. För Aftonbladet har hon berättat att de fann varandra via en dating app. Och kärleken verkar helt klart sprudlande mellan dem. När hen träffade henne på röda mattan 2023 i samband med Rockbjörnen fick hon frågan gällande huruvida hon hittat the one. Ja, jag är superlycklig. Innan har jag varit så snabb med att jag ska berätta för alla och att jag ska prata om dig i podden och Instagram och allt. Men nu är det första gången som jag vill landa i det lite. Det har tagit lång tid innan jag sagt något, berättade hon då. Filip Lamprust här tillsammans med Lee Häggdahl. Vad gäller Filip Lamprust så har även han bekräftat att han hittat kärleken. Och precis som tv-tittarna misstänkte fanns det potential till romans mellan honom och Lee Häggdahl. Som man numera är ihop med. Jag är stört kär, lycklig utöver att hon spiller ganska ofta och nyser lite märkligt så är hon fan otrolig, skrev han på sin Instagram i samband med att de firade sin ettårsdag.